Jag är Sofia Lilja. Jag jobbar som sång- och artistcoach och mental tränare och föreläsare. Jag har jobbat med Idol sedan 2004 faktiskt. Jag är väldigt rak och ärlig och fysisk. Det är sånt man kan se i de här klippen. Jag tycker att det är viktigt att man är modig och att man vågar. Och att man är väl förberedd och är beredd på att slita hårt. Då kan man förverkliga sina drömmar. Och speciellt med de här, tänker jag, Idol så är det otroligt kort om tid hela tiden. Och det gäller att vara superfokuserad. Och det är som att vara på en riktigt lång bootcamp och köra stenhårt. Och göra den där tränaren som står vid sidan om och ropar och peppar och ger kärlek. Men också att hjälpa dem att våga ta de där stegen som de inte alls själva kanske tror att de vågar. Den största utmaningen, nej men det är ju att hitta de rätta nycklarna och få dem att öppna upp. Absolut, och det är det jag också går igång på och triggas av. Men det är den utmaningen och det är det handlar om. Och de är ju individer och jag vill att de ska fortsätta vara individer. Och de ska förfina och förstärka sina kvaliteter och hitta sin edge och sin nisch och sitt sound. Men det är ju en guld alltså att få vara med och på deras resa, för det är en otroligt häftig resa och omvälvande, och jag sitter ju alldeles bredvid dem eller precis bakom för dem och Porsche, så det är, jag känner mig, det är helt fantastiskt att få vara med om det. Det är ju väldigt kraftfullt, mycket känslor och många gånger så är det mycket tårar och mycket glädje och allt det där så hänger jag ju med dem i, så det är, jag är jätteglad och att jag har fått gjort det här i, vad är det, snart 9 år, det är ju helt sjukt. Jag har lärt mig jättemycket på det.